Hej allihopa, mitt namn är Antonio och idag är det torsdag. Tionde kanske det är. Och alltså jag är lite överförfriskad. Jag har varit på julfest på jobbet och ja, jag har ju liksom inte sovit så jättebra de senaste dagarna och mycket övertid och sånt. Jag är typ helt slut och packad. Har typ druckit 5 glas vin kanske. Vilket inte är så jättemycket och det är liksom inte så här jättemycket vad jag brukade dricka innan. För typ nu för tiden dricker jag knappt, men. Och inte för att jag inte vill. Inte för att jag måste heller, men. Ja, för att jag tycker det är kul och gott och sånt där. Och alltså bara så ni vet, man ska faktiskt dricka när man fyller 18. Alltså jag drack inte innan jag fyllde 18. Utan jag drack när jag fyllde 18. Liksom. Och ja. Jag vet inte, bara så. Tänker bara så här 40-fyllor typ överallt. Jag vet inte. Askul. Vi hade jättemycket mat och dricka och de hade någon grupp som spelade som hette typ, jag vet inte vad, men frontmannen som sjöng klädde av sig typ helt naken eller han hade typ ett par läderkallingar och jag bara, alltså min första tanke var, åh jag ville köpa sådana kallingar, jag vill faktiskt titta på sådana, inte för inte för att åh, jag måste ha dem liksom, men bara för det är skoj. Men när jag såg dem på honom så kände jag bara att oj, nej, de ska jag inte ha nu. Det var så jävla sjukt. Det var ganska roligt. De drog så jävla mycket så här skämt och de spelade och vi dansade och ja, jag dansade med så många äldre damer idag. Alltså det är askul. Och unga damer också. I don't discriminate. Men ja, alltid jättekul. Och nu är det bara dags att knyta an. Jag har typ druckit en liten vatten nu precis innan bara halsa för jag behövde något att dricka och sånt i magen. För jag är så jävla hungrig. Jag känner att jag inte borde äta någonting heller. Men det är ganska bra att äta fetter när man är packad. Eller innan man ska gå och lägga sig för att fetter suger upp alkoholen och bara man mår bättre. Jag vet inte. Men jag orkar inte äta. Men samtidigt så är jag så jävla hungrig, men jag orkar inte. Ja. Knappt hålla ögonen öppna. Men det har varit en jävligt kul kväll. Och ja. Vi ses imorgon, det är guld. Bye.